Hallå alla Power Solar fans. Det här är vår specialvideo. Hej. Snart. Okej. Först måste här. Oj. Låsa. Och så. Jag ska visa här. Oj. Jag får dra med byxor. Oj. Så här då. Ni kan få höra här. Så. Och snart så måste jag ju jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Nej, det vet inte jag. Nej. Men i alla fall, nu kommer momentet här då. Ägda ni blev. Kan zooma in lite mer. Hejdå.